Vad vill du? Kan jag få golfbollarna? Vilka golfbollar? De som ligger i swimmingpoolen. Hur många gånger har jag inte sagt att ni inte ska leka med era båtar i min pool? Ja, men det är Patricks båtar. Titta, det kommer till. Vad i helvete? Jag har inte sagt åt dig och Patrik att ni inte får leka i min swimmingpool. Ja, men det är inte våran båt. Här är mitt kort. Ta av er.